Hej Kelly, jag försöker äta. Jag ska se till att ni ser någonting. Men det är inte mycket roligt. I alla fall. Jag håller på att äta. Så ni måste vara, tyvärr. Men jag käkar. Kommer alldeles strax tillbaka. Säger du. Ska vi se. Just avstyrkt första maken utrustning internationell med sina företag. Det är sant. Det är sant. Så jag skulle säga så här. Det är inte officiellt att jag streamar just nu. Jag sitter mest och äter. Jag sitter och förbereder för streaming, tänker jag. Så ni får tyvärr uppleva taco. Att jag äter tacos. Går sådär. Kolla här. Ibland är det lite svårt för mig att hinna med. Jag måste ha mitt personliga liv och allt det där. Och mitt streamingliv. Men också liksom bara mitt vardagliga liv där jag
tyvärr måste äta. Och idag fick ni uppleva alltihop, för jag känner att det bästa var att kombinera det. Jag vet att jag är tidig, så vi behöver inte bry oss så mycket om nyheter och det här just nu. Och jag brukar gå igång vid 6:30 eller någonting. Och det är lite tid. Jag gillar dem. Jag har kattöron på gång. Men det är liksom så här. Ja, precis. Vi misspratar lite bara. För att innan vi drar igång med streamen så blir det... För att jag slickar på mig själv. Men ibland är det svårt. Du vet att försöka få ihop allt det här. För att jag tänker att jag måste äta. Jag måste göra alla de här grejerna. Och så måste jag streama. Och så måste, du vet. Och nu har jag ändå gjort maten. Och så tänkte jag, whatever. Nej, jag vet. Men jag tänker också så här, vad äckligt eller inte. Och nu blir det så här. Och jag äter tacos, eller hardshell tacos med kyckling istället för köttfärs. Man bör inte undra över det. Så det är det jag äter. Jag äter oftast hard tacos, jag gillar inte tortillas. Och sen är det så här, som sagt. Ingen gör annat. Gör annat när jag lever. Så får jag helt enkelt överleva kanske en halvtimme av att jag sitter och dräggar mig. Genom de här 2 tomaterna du pratar om, de är i min salsa just nu. Om man kan kalla det där, jag vet inte om man får det. Det var gott. Känner borde ha fler. Det kommer säkert. Så vad gör ni idag? Berätta om er idag. Tänker Kjell har väl haft en dag. Fredrik har väl haft en dag. Mia Ingem har sett en alien. Jag trodde vi skulle spara det här senare med. Okej, så 2 får så knulla. Och de får ett lamm. Vad är shawarma? För någon som bor i bumfuck Sverige, kan du förklara det?
Ja just det, du har ju följt den här killen. Kjell, jag följer med dig. Du har kodat ett spel. Måste säga varv. Tog det sagt för ett jobb för en stund sedan. Jag funderar på om det... Ja, alltså kan jag säga, grejen är att du kommer bli nöjdare om du gör en stroganoff. För det är mycket godare. Hej Jonas. Jag tror jag ska ta en sån här till innan vi kör igång på riktigt. Skål på dig med. Och för alla som undrar, ja, jag har beställt kattöron till de här lurarna. Ja, Kelly, jag är glad att det var den storyn. Du vet annars hur jag hade tolkat det. Men vi ska absolut fortsätta på allt det här. Vi ska fortsätta på väldigt mycket mer. ETC har gjort en grundlig granskning av någonting. Och sån grej. Jag ska bara käka en taco till. Och jag tänker att eftersom vi är så tidiga idag, då tänker jag att jag får käka en taco till utan att ni stör er på det. Det kommer inte in någon och säger så här: nej, jag hatar mukbang. Jag kan få äta en taco till. Taco. Ska jag äta en åt dig också? Men jag kan äta fler. Jag tror inte maten går dåligt över kvällen. Men jag kan äta en till innan vi sätter igång med nyheterna, eller hur? För att jag vill ha en till. Jag är hungrig. Så jag äter en till i alla fall. Så jag kommer strax tillbaka med en taco. Vi kör en taco till. Så får vi se. Jag kanske käkar fler sen. För jag känner att jag har fler tacos. Så det är inga problem. Men förlåt mig, jag skulle inte prata om att käka
Och jag som just tog en tugga i en taco. För då har jag massa missade. Jag lovar att jag inte äter. Förlåt mig. Men vi ska absolut prata om en del grejer. Men jag tycker att vi kan börja med el. Faktiskt. Hur känner ni att Sverige är just nu? Känner ni er trygga? Känner ni er med? Är ni med på tåget som är Sverige? Men det finns inga fria grisar. No. De är alla döda. De är i mina tacos. Förutom att jag käkar kyckling då. No, whatever. What the fuck? Okej. Missförstod ni? Okej. Jonas. Hej Volner. Jag kanske måste vänta med lite sådana här frågor. Hej befriad. Går som ett svenskt då. Ja. Jag gillar dig befriad ändå. För att det jag gillar med dig befriad, det är att du och jag skiljer ändå varandra rätt mycket ideologiskt, skulle jag säga. Vilket ändå gör att det är ganska kul att vi kommer till samma poäng. Vilket är... Det är inte bra. Det är inte bra. Så kan vi säga. Kommer jag befriade till samma poäng, då är det dåligt. Exakt befriad. Och jag uppskattar en söt liberal som du. En gullig liberal med en väldigt gullig dialekt. Jag uppskattar det väldigt mycket. Men vi kan säga så här då. Utöver att jag har rosa hörlurar och en Che Guevara-keps. Eller det är mer en Fidel Castro-keps. Nej, jag dödar bara två. Jag vet inte vad det är du vill. Jag förstår inte vad du vill. Gris som gris. Ni dödar bara två. Kolla, Kjell, någonting som jag gillar när du berättar den här historien, det är att folk också får se hur han historia berättar. Men okej, så innan vi drar igång på riktigt. Jag har launchat ett nytt projekt. Du vet hur content creators att göra. Jag kommer göra en grej i sommar. Och alla här är välkomna att joina. Om det är en sån grej. Jag kommer vandra en del i sommar. Så jag börjar preppa en vandringsväska. Jag antar att det är några... Jag antar att några har sett att jag börjar preppa min vandringsväska, du vet, och såna grejer. Man får joina mig om man vill.
Annars går jag själv. Men jag har lite idéer på ställen jag vill vandra. Man får gå med om man vill. Och det är en del, jag kommer absolut filma det. Jag har en, GoPro och allt det här. Så vi kommer filma allt det här. Och så om du vill vara med på det här så absolut, hör av dig. I alla fall. Gud, det ser verkligen ut i kameran som att kepsen ser snett på mig, men det gör den inte. I alla fall. Du kanske vill. Du får absolut hänga med. Har du något ställe vi kan gå på? Så. Ja men nej, det Volmer. Det är lugnt. Det är lugnt. Annars går jag själv. Jag har några ställen jag ska besöka själv. Och som kommer bli videos. Det vet jag att de kommer bli. Så att... och jag tänker att Shelly sitter i chatten just nu. Och jag tänker att hon kommer behöva veta det. Shelly, jag kommer besöka den här grottan jag pratade om. Som kallas, du vet, hoven av Odins häst. Som är på Ombergs baksida. Den kommer jag besöka. Men det kommer krävas att jag klättrar ner där. Ingen behöver vara med mig där. Utan jag kommer nog lösa det själv. Jag kommer leta upp den grottan. För jag vet att det finns. Folk har sagt till mig så här att jag har hittat på det. Men jag är rätt säker på att jag inte gjort det. Det låter för elaborerat för en liten Stefan att hitta på. Jag vet att jag har varit där förr. Och jag vet att jag vet vägen ner. Men det är en svår väg ner. Men jag ska filma det. Och jag tänkte Shelly, jag ska filma det. Och kanske gå in lite i grottan. Hör du mig? Kolla lite. Kika lite. Vad se. Men jag kommer gå ner dit i alla fall. Vilket är... Det är inte många meter ner. Det var 50 meter. Klättra ner från... Det är inga problem. Jag löser det när det är dags. Jo, men det gör man ju. Du har ju en... Jag kan ju repa mig själv. Om inte annat. Det är lugnt, jag gör det säkert. Ingen behöver oroa sig. Jag kommer inte ens visa hur jag tar mig ner. Grejen är så här att alla som följer mig kommer vara skitarga på att de ser att jag har tagit mig ner utan att visa hur. Jag tar mig ner Shelly, ta det lugnt. Det är lugnt, det är fine. Det är fine. Oftast är det fine. Ja, men jag har... Okej, där kan jag säga att jag har en walkie-talkie kopplad till mina föräldrars stuga som är inte långt därifrån. Så att jag har walkie-talkie i alla fall.
Om någonting skiter sig. Men det är lugnt. Det är lugnt. Kolla här, det är lugnt. Det är fine. Det är fine. Jag tar mig ner säkert. Vad ska vi ens börja prata om då? Jag får ju följa med. Men du får jättegärna följa med. Jag tror inte det blir inte så roligt. För du måste ju stå vakt. Och det är ju inte jätteroligt. Tänker jag. Du kommer ju inte ner. Du kommer ju inte ner till grottan. Nu, det är ju inte kul. Eller? Så går jag och hämtar en monster bara. Vänta. Behöver dessutom kaffe när det kommer. Ja, men det är rätt bra för att du har ju Stocklyckehamn. När man kommer upp så jag tror det är vid Stocklyckehamn och så är det liksom när man kommer upp så kommer man upp dit och då har ju en hel grillplats där. Jag håller på att bygga en sån här vandrarväska. Så grejen är ju så här att jag kommer gå iväg ibland i sommar tror jag. Men Kjell, om du får sitta i Stocklyckehamn, vilket är en grillplats, medan jag gör själva grottdykandet. Och sen så reagerar du när jag rycker i repet. Vad tycker du om det? Jag tycker att det är en bra deal. Alltså jag går ner oavsett om du är där eller inte. Det är lugnt. Jag kanske försvinner. Vem vet? Skål. Skål. Monster. Jag funderar lite. Det är väl dags att börja annonsera. Jag vet inte. Jag tycker inte det är så viktigt att köra en ämnesbaserad stream idag. Men det finns väldigt många ämnen att prata om. Men jag tänkte så här. Vi kan ju köra mycket större kamera. Hej på er. Tänkte att jag kan ju faktiskt visa min väska lite. Eller? Är ni intresserade av det eller inte? För jag har börjat bygga min väska. Och jag tänkte att ni kanske vill se den. Ni kommer få se den och så. Whatever.
Så. Okej, så basic i överlevnad i alla fall. Är lite grejer som jag har. Jag ska hämta lite fler grejer, vänta. Okej, så så vi har hela mig i bild nu. Men okej, ska vi se vad jag har i min överlevnadsväska? Antar jag. Det är det här. Så Shelly, det är det här jag tänker att jag har på mig när du behöver vakta mig i alla fall. Förstår du vad jag menar? Så när du behöver vakta mig så är jag på med de här grejerna. Det jag tänkte att jag kan visa vad det är. Du vet, bara för... Jag vet vad jag gör, okej? Så det första jag har är... det första jag tar fram i alla fall. Jag har en kamera, en GoPro. Så vad som än händer så kommer ni alla få se vad som händer. Vilket jag antar att Mia är den första som kommer collecta det här. Den här kameran kommer sitta brösthöjd. Den kommer sitta här. För att filma hela grejen. Någonting jag också köpte var en ficklampa som jag kan vinkla. Just för att jag kan vinkla den framåt. För att jag kan sätta den i bröstet. Så jag kan sitta den i höjd med min GoPro. Och den kommer vara så här. Från min bröstkorg. Jättebra. Ska jag starta med riksdagen? Nej. Nej, det ska jag inte. Det ska jag. Men nej, vem följde mig? Eller vem gjorde vad? Förlåt. Ska jag kolla. Tack Emandias för dina subscriptions. Jag uppskattar dem. Och förutom att jag har kamera och ficklampan, så för själva grejen så är det så här, för att gå ut och vara i skogen överhuvudtaget så är givetvis en rulle bra snöre. Till det har jag givetvis en bra tändare. Och till det har jag givetvis en bra kniv. Jag har också valt att inkludera en avbitartång i utrustningen. Jag har också lite mer klassiska grejer om man tänker rent. Så här, jag var med i hemvärnet väldigt länge så jag har en del av de grejerna. Så vi har en gammal klassisk snuskburk. Givetvis. Jag tänker att alla som gjort lumpen eller hemvärnet vet vad det här är. Det är en kastrull egentligen som det äter ur. Men eftersom man är i lumpen då så blir en sallad ordentligt diskad, men det är en snuskburk helt enkelt. Jag har ingen plastpåse i den för att jag är inte bög.
vi mer i det här? Jo, vi har... där ska jag portionera ut lite mer. För jag ska bygga ut hur man bär saker och ting. Men jag har givetvis ett första hjälpen. Sen jag ska portionera ut i bröstfickor. Låter som en väldigt bög-way to do it. Jag diskar hellre än att sitta och äta ur en plastpåse. Har du bungee-snöre? Sjukt. Nej. Inte än. Inte än! Kolla, jag bygger... Alltså kolla vad säger jag bygger en överlevnadsväska. Ni bara tror att jag har allting klart. Det har jag inte. Allting är inte klart. Okej? Låt mig vara. Så kommer vi till själva... matlagningen. Då har vi en flaska rödsprit. Sen med det har vi givetvis spritköket. Och det är väl så långt jag har kommit, tänker jag. Och sen kan alla sluta mobba mig, tänker jag också. Jag vet att det behöver en pressändning, men jag har inte ens börjat titta på tälten. Jag tycker ni är jättekonstiga. Jag visar ett projekt och det första ni gör är så här: Stefan behöver hjälp med överlevnad. Jag behöver inte hjälp med överlevnad, bitches. What the fuck? Jag kan det. Men också den enda jag ber om tips om, det är från Shelly. Behöver inte ha det från... nej. Det är bara så här att jag bestämmer mig för att jag ska ha en väska redo för att gå på lite vandringar i sommar. Och jag har några bestämda ställen jag ska gå till och som jag ska filma vid när jag går till dem. Så då bestämde jag mig för att jag skulle bygga en väska som är redo för alla de tillfällena. Tänkte vi vill hjälpa dig att överleva. Men det kan inte hjälpa mig att överleva. Jag tror ni kan hjälpa mig med det, eller? Jag är bättre än er på det här. Ta det lugnt. Ni kan andas. Dessutom, jag har alltid bajonetter med mig. Så det är lugnt. Allt är lugnt. Äter det vildsvin till frukost. Men i alla fall. Bra skor. Ja, jag har ett par ordentliga kängor igen. För jag tänker att det mesta jag behöver gå i är kängor och inte skor. Tänker jag. Vi får se hur man klättrar ner bäst. Första anhalten är en grotta på Omberg vid Vadstena. Som övertygar om att den finns.
Och sådär. Mea. Du blev fälld av en 100. Ska vi prata om det lite? Nej men alltså jag har ordentliga jägar... Alltså klädesmässigt är jag safe. Jag är jägare. Så chilla. Jag har kläder. Jag har kläder, jag har kängor. Jag har kläder för jakt och såna grejer. Så det är lugnt. Det är fine. Det behöver jag inte köpa. Jag ramlar inte allo. Follow Stan. Hej, tack för din subscription. Men, så jag bygger en väska för att jag ska kunna ta den när jag känner att jag vill gå på en trail, okej? Okay? Om jag vill gå på en grej så tänker jag att då tar jag bara min väska och går. Jag måste kolla hur mycket mer jag betalar i skatt i år. Förlåt, jag måste göra en grej. Jag måste äga en person. Förlåt. Jag måste äga en person. Hur mycket betalar jag i skatt? Varför har jag fått sms? Varför pratar folk med mig? Vänta, jag måste ta fram hur mycket jag betalat i skatt. Jag tänker att ni ser inte det här för min kamera. Men vi kan gå tillbaka. Dit. Nej, jag tror inte det. Ashley Magpie, du behöver inte oroa dig. Men jag vet hur det blir. Förstår du vad jag menar? Kolla här. Du behöver inte oroa dig så mycket. Jag kan en del överlevnad. Jag är utbildad medic inom hemvärnet i 6 år. Jag har lite koll. Jag säger inte att folk inte kan ge mig tips eller sådär. Men du vet. Man blir också lite den här. När folk ger sådana basic grejer. Jag kan basic. Ta lugnt. Det är lugnt. Tänker jag. Mia, din mamma hade jag sagt om det inte var så att jag tyckte om din mamma. Aj! Kan du låta mig gå? Tack. Vänta, är det X? Ja.
Men idén är, min idé, om man tänker själva grundidén är att jag ska ut och vandra lite i sommar. Och tanken är att jag ska ha en väska för det. Så jag håller på att bygga väskan för det. Det är bara mars, jag ska inte ut och vandra den. Och så tänker jag att jag ska besöka lite platser som jag vet är lite svåråtkomliga eller någonting. Och så filma dem och du vet, lite sådär. Tramsa lite. Gör lite, inte så jättemycket, men bryr sig egentligen content, men kanske också någon bryr sig, någon vill se, någon vill, du vet, vara med. Du vet, förstår du vad jag menar? Och så kommer Shadley alltid vara där och vaka över mig som ett jävla spöke. För det är det hon gör. Eller det är det jag tänker att hon gör. Och jag har sagt det här till mina föräldrar så de vet det. Jag kommer också behöva säga till mina föräldrar, om folk börjar ringa så oroa er inte, det är lugnt. Förutom om Shadley ringer, för då har något förmodligen hänt. Men ja, så är tanken. Det är tanken på hur det ska ske. Jag vet att Mia vill att jag går in i grottorna för att jag kanske kommer möta kryptider av olika slag. Det är en förhoppning vi båda delar. Och vi har ju pratat om kryptider en del på den här kanalen. Och jag vet att det är inte allas cup of tea. Så att, men jag tänkte väl, nu när vi ändå är inne på den riktiga streamen, så tänkte jag att vi behöver kolla på en video. Jag har inte kollat på den här videon innan. Tack så mycket Ashley Magpie, det hade jag inte tänkt på. Det är inte bra. Men vi ska kolla på en video nu. Filmtime och käften på fredag. Du vet att det inte är så. Vi ska kolla på en grej. Om ni har följt den här kanalen något, eller om ni har följt mig någonting, så vet ni att människans utveckling är någonting som jag håller väldigt kärt och som jag utforskar väldigt länge. Så jag tänker att vi skulle kolla på en video av Stefan Milo, en person jag visat förr i den här kanalen, om just det. Och människans utveckling för 1 miljon år sedan. Och hur det skedde till att vi kanske kom hit där vi är idag. Är ni med på det? Är ni med på det? Jag tänker att ni är med på det. Jag tänker att ni måste vara med på det. För annars kommer jag... Annars hatar jag er. Och det är ju tråkigt. Tänker jag. Jag ska kolla ljudnivån bara. Men kan du sluta stå här, gubben? Älskar dig, men inte just där just nu. We have been evolving for 3.7 billion years since life began on Earth. For most of that time, our ancestors are unrecognizable to us. Single cells, fish that scooch along,
early mammals. They're all beautiful in their own way, they're all a completely necessary step in the evolution of us, but they're not human. Eventually though, after a huge span of time, we start to see ourselves in the fossils. About 6 million years ago, our ancestors, hominins, split from our last common ancestor with chimpanzees. 3 to 4 million years ago, we find the fossils of upright walking hominins like Lucy across eastern and southern Africa. And by 1 million years ago, we can certainly see the humanity in our ancestors. In many ways it was still a different world, but I do believe we can truly see ourselves in these distant ancestors of ours. We can empathize with them, understand their decisions, their needs, their lifestyles. Jag tycker att det är viktigt, för jag har ju lite skallar. Jag är lite skallad. Och när man pratar om de här skallarna som jag gör, vi pratar ju miljoner år. Så Lucy, som jag har här, hon är ju, tror 3,4 miljoner år sedan. Hon är inte räknad som en hominin. Vilket är, så för 1 miljon år sedan så började man få den här idén av en hominin. Och då började vi komma in på de här skallarna. Och de här skallarna, det här är neandertalensis. Den är mycket yngre än 1 miljon år sedan, men du vet. Alltså jag är intresserad av mänsklig evolution överlag. Liksom Lucy är en Australopithecus afarensis. Hon är 3,4 miljoner år gammal, tror jag. 3,2 kanske. Och så har vi lite olika, och så har vi, och här kommer vi till Homo neanderthalensis. Där vi kanske 40 000 år sedan. Så vi pratar ju alltså, det vi pratar om, det millennium eller miljonskiftet Milo pratar om nu, är intressant. För att det ligger mitt emellan de här två. Och här, mitt emellan de här två, så har vi de här. Och så har vi de här. Du vet. Så vi, mänsklig evolution, liksom, ja, whatever. So, looking at 9 sites from across the world, let's see what humanity was up to roughly 1 million years ago. Give or take a few 100,000 years. This video is sponsored by KiwiCo. Why do humans do any of the things we're going to discuss today? It's Olduvai Gorge in Tanzania really is one of the most special archaeological sites in the entire world. So many fossils and tools have been found here. Roughly 1.3 million years ago, it was home to this robust Australopithecus, also known as Paranthropus boisei. Australopithecines of various forms had roamed Africa since about 4 million years ago. They were extremely successful. They probably produced the earliest stone tools. They may have even left Africa, judging from stone tools found in Jordan.
They were fantastic, an incredibly important step in our evolution. By 1 million years ago, though, it seems that the time of Australopiths and Paranthropus was drawing to a close. These teeth, this leg, perhaps belong to the last Paranthropus we have ever found. The extinction of a species can be a long, drawn-out, complex process. And, of course, animals evolve. Some populations of Australopithecines slowly evolved into later hominins, like Homo habilis. Some of them were certainly our direct ancestors, but not this one. We don't have any evidence that Paranthropus was our direct ancestor. Para means near or beside, and anthropus means man. They were beside man. As you can see, Paranthropus had huge jaws, and the males had massive sagittal crests. Vilket är en grej som är rätt vanlig, att man missförstår med evolutionen. Vi skulle komma från apor. Vi kommer inte från apor. Vi kommer från samma familj som apor. Det är en skillnad där. För att när apor utvecklas, då utvecklas de dit. Och vi utvecklas hit. Så från vad vi säger är apor, så Australopithecines tänker jag just nu. Jag föregår Milo lite här. Så kommer det här splittas in i åtminstone två vägar. Och en utav dem är där vi kommer ifrån. Along the top of their skull to hold these chewing muscles. Kind of similar to a gorilla, except we're confident Paranthropus walked upright. They were definitely hominins. There is evidence to suggest that their diet included a lot of grasses and similar plants. Whether the grass themselves, or the seeds, or the tubers, we can't say. But apparently, they love nothing more than munching on grasses. However, they may have also supplemented their diet with meat. There is some interesting evidence that they may have been amongst the earliest stone tool makers. Early Older One style stone tools have been found alongside their big, robust teeth at Nyanga in Kenya and Swartkrans in South Africa. It's tricky to say how much meat they consumed, but it does seem their love of grasses contributed to their demise. Around 1 million years ago in East Africa, grass lands were contracting. Forests were growing, which no doubt led to increased competition amongst animals that eat grass. This could have been a major factor in their demise. The end of Paranthropus, though, might have been hastened by the evolution of large-brained hominins too, like Homo erectus. One of the most famous examples being Turkana boy, who roamed Africa roughly 1.5 million years ago. The interaction between Australopithecines and early... Kolla, det är den jag har. Turkana boy är den jag har. Det är den jag pratar om, det är den jag har. Turkana boy. 1.5 million years ago. The interaction between Australopithecines and early Homo is basically unknown. Did they compete over the same resources? Did they basically ignore each other? It's really impossible to say with the evidence we have. At Drimmelen Cave in South Africa, there's good evidence for Australopithecus, Paranthropus, and Homo erectus occupying the site at roughly, very roughly, the same time. As I said, some populations of Australopiths, of course, had slowly evolved into later Homo, but Paranthropus, it seems, did not. And by 1 million years ago, the sun was setting on the last of the Australopithecines, Paranthropus, and they disappear from the archaeological record. One advantage bigger-brained hominins might have had over Paranthropus was their ability to hunt big game. We're still at Olduvai Gorge, but this time looking at the site of Juma's Korongo 2, which dates to between 1.1 and 0.8 million years ago. This is an incredibly rich site, with 24,962 bones recovered by anthropologists. A huge dataset which gives us an equally huge opportunity to assess life so long ago. These were big animals too, like hippos. Big animals. Some animal bones have cut marks on them. Some animal bones were clearly nibbled by carnivores, and some were butchered and nibbled. But who got to the animals first? Were our ancestors mainly scavengers or hunters? In cases where bones had been chewed and butchered. Jag vill också lägga till min idé här att alltså, jag säger inte att jag inte håller med Stefan Milo. Jag bara säger så här, någonting man måste ta
stort beaktande här, det är att när man säger disappeared from the archaeological record, innebär inte att någonting inte fanns. Utan det innebär bara att vi kan inte hitta det i de lagren av arkeologi just de åren. Eller det lagret av arkeologi just den. Men det betyder inte att vi vet exakta årtal. Det är därför man pratar om så vida årtal när vi pratar om äldre saker. The cut marks are on the shafts of the long bones, but the teeth marks of carnivores are restricted to the ends of the bones. So, it seems from this site that we got the nutritious bit, other animals got the worst bit. Other animals were scavenging. Ancient humans were seemingly a major factor in the accumulation of the bones found here. All of this suggests that it was humans, hominins, probably a Homo erectus-like population, that were hunting these animals, hunting large animals like hippos. That really says so much about their ability to cooperate and hunt as a team. Hunting a hippo is no easy feat, no easy task. Nope. Access to all this meat, access to more nutrition, likely played a big role in our growing brains. And as our brains expanded, so did our ability to shape the world around us. Vet att Stefan Milo inte menar så. Jag tycker vi lägger lite för mycket fokus på brain expanded mer än brain chemistry changed. För att när vi pratar om det rent sådär, det är inte jättemycket skillnad i hjärnkapaciteten mellan en människa och vi säger en schimpans. Men det är något annat. Man har konstaterat så här att själva kapaciteten whatever. Men det är något annat som skiljer. Och jag skulle vilja säga att det är kemiskt. Jag vill säga att jag tror att det är kemiskt. 1 million years ago, hominins were producing a variety of tools, but the defining tool of the period are called Acheulean hand axes. These tools are worked on both sides and probably had a variety of purposes. One of the best places to see the development of these tools is Konso in modern Ethiopia. Here, the exceptional preservation of key layers allows us to see the evolution of this technology. At 1.75 million years ago, we can see hominins making simple tools, but they're still worked on both sides. They are clearly aiming to make a symmetrical tool. By 1.6 million years ago, the shape starts to get more refined. By 1.25 million years ago, the classic Acheulean shape is emerging. And by 850,000 years ago, they're even smaller and more refined. It's really incredible to see the slow but steady evolution of human capabilities through time. Creating these tools required the removal of perhaps 50, 60, even more flakes. This really shows that humans at this time were very capable of visualizing their goal, planning for the future form this tool would take. It makes you wonder what other areas of their lives could they imagine into the future, could they project into the future? How far did they plan ahead when it came to gathering and hunting food? Or preparing for a change of season and moving through the landscape? How far ahead did they plan for these events? Another really interesting point to consider when discussing Acheulean hand axes is the fact that you probably could not just pick up a rock and create such slim and uniformly shaped tools on your first attempt. So how was the ability to create hand axes passed on to younger members from generation to generation? Was there some degree of teaching involved? Was there even some element of rudimentary language involved? It's so difficult to speak about the earliest development of language with any certainty because words just don't get preserved in the archaeological record. All we have are these subtle clues from archaeology, a gradual increase in sophistication of our tools. It's certainly possible that there was some rudimentary language involved in the making of these objects. Hand axes probably had a variety of functions, but some excavated at Peninge in Tanzania might give us a good clue to one of their main roles.
Jag har en idé om det. Ashley Magpie. Jag kommer göra dig glad. Vi kan vänta till efter videon för det, tänker jag. Sätt en nål i det. För att jag har en kommentar på det. Roles. Here, hand axes and the soils around them were analysed for phytoliths, small pieces of plant matter. The phytoliths found in the soil were associated with grasses. Jag vet vad du no menar. big surprise. The phytoliths found on the edges of the tool, though, are a much better match for wood, particularly acacia. So, the researchers hypothesize that this is evidence of these tools being used for woodworking. The fact that wood decomposes is without a doubt the biggest gap in the archaeological record, when we're talking deep in time, deep into human evolution. The oldest wooden artifacts found so far date to about 400,000 years ago, the famous Schöningen spears. They were found amongst the remains of a herd of butchered horses, the leftovers of an ambush by early Neanderthals. Although this is 600,000 years younger than our time frame, there's good evidence to believe humans 1 million years ago were capable of similar feats. They had to use something to hunt hippos. That's not an easy job. When you consider the fact that humans were certainly working stone in complex ways, they must have been working wood in similar ways too, using it to dig for tubers, as I said, get grubs out of trees. It's just a big bias in the archaeological record that stone tools survive and the bones of animals survive. But ancient humans were no doubt using wood for all sorts of purposes. This hand axe from Pennine may be the earliest evidence we have of our ancestors practicing a spot of carpentry. With these technologies, hunting abilities, cooperation, and just general increase in brain size, came a much wider global presence. Our ancestors may have left Africa as early as 2 million years ago, but definitely by 1.8 million years ago, judging from the remains at Dmanisi in Georgia. By 1 million years ago, they had been living across Asia for hundreds of thousands of years. Such a large geographical spread created a lot of variation in hominin populations, and there's a big debate as to whether all of these hominins across Africa and Eurasia should be considered one species or not. 1 million years ago, modern Yunyang in central China was home to this Homo erectus. For Homo erectus to have traveled from Africa all the way to China shows just how adaptable our ancient ancestors were at this time. Of course, it did not happen in one generation, but still, so many rivers had to have been crossed, mountain valleys traversed, different prey to adapt to, storms to weather. There's truly no better evidence of the adaptability of early hominins. Although they may be different to us in a lot of ways, they were definitely very intelligent, great problem solvers. Whilst over in China, they may have reunited with a very, very distant ape relative of ours. This is a tooth of Gigantopithecus, a rather mysterious ape. We don't have a lot of remains from them. You can probably tell by the name Gigantopithecus that this ape was a big chap. Although we've only found the teeth and jaws of this animal, their size alone leads researchers to believe the ape could have perhaps been over 3 meters Holy tall. shit. Absolute units, bigger than a modern gorilla. Genetics has revealed them to be a distant relative of orangutans. And I can't help but wonder what our very distant ancestors Homo erectus thought of them. Did they lie awake at night, terrified as the forest echoed to the grunts and snapping branches of Gigantopithecus? Yes, they did. Did they hunt them, perhaps? We have no direct evidence of that, but Homo erectus was certainly capable of hunting large, dangerous animals. Or was Gigantopithecus, like their cousins, the orangutan? Keeping a low profile, kind of shy, likes to hide away from these strange, upright walking apes. Until we find more remains, we cannot say for sure. All we can say is that hominins and Gigantopithecus were in the same region at some time, and the rest is up to our imagination. One hominin that might have wanted to steer clear of big old Gigantopithecus is tiny Homo floresiensis. This small hominin lived on the island of Flores, way down at the bottom of island Southeast Asia.
Although the famous Homo floresiensis specimen, LB1, dates to around 74,000 years ago, stone tools found on the island suggest hominins have been living here for 1 million years. Tänker ofta på det. Was Homo floresiensis a descendant of Homo erectus that gradually became smaller and smaller through a process called island dwarfism? Or were they the descendants of an even earlier migration out of Africa by early Homo, like Homo habilis? It's still highly debated. We truly do not know where they fit on our evolutionary tree. But it does seem that they arrived in this region about 1 million years ago. As far back as the 1940s even, stone tools were found on the island of Sulawesi. At the minute, we just can't say much about the creators of these tools. But the fact that they're even here is incredible. Sulawesi, Flores. These islands were almost certainly not attached to the Southeast Asian mainland. All of them sit on the other side of the Wallace Line, which is our name for a series of very deep water channels. These have been a hard barrier for many plants and animals. On the one side, you have plants and animals native to Asia, and on the other side, the plants and animals native to the Australian realm, like marsupials. So the fact that these ancient hominins are found across the region by around 1 million years ago is great evidence for some kind of deliberate water crossing. They crossed a barrier few other animals can. I'm not saying they built boats or rafts, but were they smart enough to notice wood floats? Were they smart enough to cling onto logs and make their way to new territory? Or were they just swept out to sea in a storm and lucky enough to grab hold of a log? Again, impossible to say with the evidence we have. But I can't help but think, if it was possible here, did any reach Sahul, the ancient landmass that connected modern Papua and Australia? Interesting to think about, but as yet, we have no direct evidence. So, that's just speculation for another day. One million years ago, it wasn't just tropical climates that humans called home. They had made it as far as the eastern shore of Britain. Although at that time Britain was not an island, so no sea crossing required. Here in Haysborough, yes, that is how it's pronounced, I know, I'm sorry. On behalf of England, I am sorry. Here though, the eroding coast exposed a series of footprints dating to between 1 million and 700,000 years ago. We can tell so much from these footprints. Based on the sizes of the feet and the length of their strides, their height is estimated to be between 93 centimeters and 173 centimeters, suggesting a mixed age group. Now, the site is on the coast, but when these humans lived here, it was the muddy banks of a river. They were headed south, perhaps on the hunt for mammoths or elk or horses that lived along the riverbanks. 1 million years ago, the climate of Britain was colder than today. Then southern Britain's climate would be more like Scandinavia, southern Scandinavia. Pretty chilly, pretty chilly. Does this mean that humans had already developed some form of rudimentary clothing? We know they're not sewing as such, because sewing needles don't appear in the archaeological record until around 45,000 years ago. But could they have draped furs and skins of dead animals over themselves to keep the cold north wind off their skin? I find it hard. Förmodligen oftast så tänker jag, om man tänker Ockhams rakkniv, så absolut, det är klart den gjorde så. Allting annat är vansinne. Förstår du vad jag menar? To believe that they wouldn't. During the cold nights, they also probably made whatever shelters they lived in more comfortable by piling up bedding, piling up grasses, skins again. Although we don't have direct evidence for this, it's hard to imagine living in a climate like that without some form of clothing and bedding. The urge to create some form of bed is extremely ancient. It predates humans. Gorillas make nests out of leaves and branches. Chimpanzees like to make beds or nests as well. So many animals do that. It's hard to imagine that our ancestors would lack that sense for some reason, especially in the cold. I like to imagine them huddled together under their furs, keeping each other warm, bonding. Humans, even very ancient ones, are social beings. At some point, they probably had caring family moments.
Yeah, they One weren't technology stupid. that may have Okej, helped our det här ancestors stör mig lite så här. För även om vi tänker gamla människor som Australopithecines eller whatever. Det är inte maskiner vi pratar om. Det är liksom djur. Det är väl klart de vet hur man ser till att hålla varandra säkra. Eller man känner för varandra. Eller de här, du vet, skyddade varandra. Eller så här. Det liksom, vi behöver inte ens, jag tror inte ens vi behöver fundera på om det var en grej. Det är väl klart det var en grej. Det liksom, jag tror inte, vad tror du att vi människor, kolla, jag har en katt i knät just nu. Han är väldigt bekväm för han känner sig väldigt trygg. Tror du det här är någonting som vi kom på nu? Det är klart det inte är. Det är en grej som djur gör. Även människor, även tidiga människor, även Homo erectus, även Homo neanderthalensis, även liksom Australopithecines. Det är liksom, det är ingenting vi kom på nu. Jag tror inte ens vi behöver bevisa det. Tänker jag. Det är liksom, det är väl klart han gjorde. Det är väl klart han gjorde de här grejerna. Det är väl klart man... What? Jag blir så störig på den här. Så, kanske det var så. Ja, det är väl klart det var så. Hur fan skulle vi vara här annars, tror ni? survive in cooler climates was fire. Finding the origins of fire has been a tricky task for archaeology. By around 400,000 years ago, the evidence for fire use can be found at many sites around the world. However, even at this later date, the record is still patchy. There are archaeological sites with tons and tons of evidence of human activity, but no evidence of fire at all, suggesting that some human groups, even by this late stage, were not habitually using fire. The development of a new technology can be a long drawn-out process though, especially something as complicated as fire, which requires an understanding of heat and air and fuel. It's basically our first attempt at chemistry, in a way. But are there places where the preservation conditions are just right, where we can see the subtle traces of the development of this technology? Well, at Wonderwork Cave in South Africa, we might just have it. Stratum 10 of the cave dates to around 1 million years ago. In this layer, quite far from the entrance of this cave, a full 30 meters inside the cave, archaeologists found tiny pieces of burnt grass alongside tiny fragments of bone, some of which were seemingly heated to 500 degrees C. And there are stone tools too. Humans were definitely living there at that time. This is one of the earliest and most promising leads in the search for human fire use. But there are so many unanswered questions still. Were humans at this time capable of igniting fire themselves? Or are they taking advantage of natural fires and bringing them inside the cave, trying to keep them going as long as possible? It's basically impossible to say for sure. One thing that's important to say about humanity 1 million years ago is that despite the evidence for technological innovation, at this moment in time, we have no evidence for art, or anything even approaching art. It is possible that the hominins that lived at this time, the humans that lived at this time, had beliefs and practices and symbolism that have left absolutely no archaeological trace. None whatsoever. That is entirely possible. But whatever it is within us that leads us to create big works of art, big obvious displays of symbolism, had not evolved by 1 million years ago. The earliest trace of anything even approaching a doodle is about 500,000 years old and consists of just a few lines scratched on a shell from Java. We don't have obvious evidence of symbolic thinking until maybe 170,000 years ago from Bruniquel Cave in France, where stalagmites were arranged in a circle by Neanderthals, or 100,000 years ago in southern Africa, where we see the first signs of painting. And 1 million years ago, we seemingly were not doing anything like this at all, and that is perhaps one of the biggest differences between you and I and a human that lived 1 million years ago. Life for infants and young at this time
was probably very, very risky, and there's no better example of the risks they faced than at Atapuerca in northern Spain. The site of Grandolina, the Great Sinkhole, dates to at least 800,000 years ago, maybe up to 1 million years ago. Now, it is one of the most important archaeological sites in Europe, but back then, it was seemingly home to a group of hominins. All 6 layers are full of the remains of butchered animals, particularly deer. But the second most butchered animal on site was humans. Human remains were recovered from all 6 layers at the site, resulting in a minimum of 11 individuals. 6 children younger than 9, 3 between 10 and 15, and 2 young adults. From all 6 layers, the humans seem to have been butchered. One problem when discussing cannibalism in prehistory is that there are many situations that could result in the exact same archaeological evidence. Cannibalism could have been caused by starvation. It could also be caused... Just pure hunger. Could have been caused by warfare. Or these people could have been truly cared for and loved. And this is the subtle trace of some form of more. Det kan också vara så att folk mördar varandra i alla tider, så även det kan vara tecken på att folk mördar varandra. Mortuary ritual. After 800,000 years in the ground, it's impossible for us to say for certain what happened. The human remains don't show any signs of different treatment. Jag tror inte det. Inte som jag vet, faktiskt. Compared to the animal remains, so perhaps they were not part of a mortuary ritual. But again, we have to keep in mind that these hominins may have had beliefs and practices which haven't left an archaeological trace. In fact, I am 100% certain they had beliefs and practices that haven't left an archaeological trace. However, the demographic of all of these people, their young age of all of these hominins, does provide an interesting comparison to our distant cousins, chimpanzees. When chimpanzee groups patrol their area, their territory, they of course occasionally run into other chimpanzees, rival groups. Sometimes these groups consist of just young females with their children. When that happens, the attacking group often takes advantage of a relatively defenseless target and eats the young. The benefit of this is that it reduces the numbers of a rival group in a relatively risk-free way, whilst potentially increasing the availability of resources and mates for the attacking group. Could this have been the same at Atapuerca all those years ago? Could roaming groups of prehistoric humans have opportunistically... Jag visste inte att det skulle visas, förlåt. ...seized the moment to get a meal, to reduce the numbers of a rival group? It's certainly possible, and a reasonable explanation for why only the remains of young hominins are found. However, as with most of the things we've discussed today, coming to concrete conclusions is very difficult, if not impossible. It is just one. Det är inget fel att visa det. Jag bara önskar att jag hade kunnat varna innan man visar det. One of many possibilities. Atapuerca, though, is a fantastic reminder that hominins, prehistoric humans, ancient humans, may have been similar to us in many, many ways, but they may also have behaved very differently too. And despite all the innovations in technology and the evolution of larger and larger brains that could overcome many difficulties, they probably lived. By the way, så anledningen till att det är dumt att visa, det är inte dumt att visa, det är bara liksom, jag önskar att jag hade kunnat varna om det. Och sen så... Och Ashley Magpie, din teori är fel, by the way. Jag vet inte. Very, very hard, challenging lives. That's kind of a bummer to end on. Fast det är inte det, spekulationer. Han har... Ja, det är spekulationer, absolut. Men vad ska han göra? Men han säger inte att det är något annat än spekulationer.
Jag tycker att du är orättvis mot Stefan Milo nu, som försöker liksom skapa intresse, för det är det han gör. Whatever. Vi kan gå vidare till lite frågor här. Gällande människors födelsekanal så kan vi säga så här. Han har fel. Absolut, han har fel. Det har han säkert. Människors födelsekanal är utvecklad ungefär konsekvent ifrån 3,2 miljoner år sedan. Så ifrån Australopithecus, det vill säga Lucy, till nu är ungefär relativt samma. Om vad? Han har fel om vad? Du har inte specifierat vad. Du har bara sagt att han har fel. I alla fall. Så vår födelsekanal är utvecklad i alla fall. Så från ungefär 3,2 miljoner år till nu. Ungefär samma. Jag tror vi har fått lite bredare. För att Australopithecines behövde typ få deras bebis att vrida sig. Och jag tror inte vi behöver få det på samma sätt idag. Men ungefär så har det utvecklat sig rätt stadigt. Men det förutsätter ju att när man förutsätter det här att evolutionen, det förutsätter att vi är den sista delen av evolutionen, vilket vi absolut inte är. Så vi är en del av evolutionen. Vi är inte slutet av den. Jag tror vi är mitt i. Rätt säker på det också. Så att men det är jag säker på. Men i alla fall gällande födelsekanalen så är det liksom så här, när man tänker evolutionen, om du tänker det är som en serie av händelser som sker, vi är inte slutet av den. Så det kanske någon gång i framtiden kommer en födsel för människor som kanske inte är lika plågsam. Men idag finns inte den. För att vi utgår från evolutionen. Och evolutionen går inte alltid efter det som är bäst eller bättre eller mest anpassat. Utan den går efter det som är viable. Whatever. Det är liksom, vi kan inte säga att det blir bättre. Förstår du vad jag menar? Whatever. Det blir som det blir. Exakt. Evolutionen är väldigt mycket det blir som det blir. Och som jag vet, om vi ska jämföra Lucy med en modern människas bäckenben, så ursäkta språket, så har hålet där barn kommer ut ifrån blivit större. Men därom kanske inte du är perfekt. Förstår jag menar? Men jag tror också att vi är mitt i evolutionen. Så vi har förmodligen inte, kommit ända dit. Ja, precis. Fullstan. Ja, men jag tänker ofta att många tror att vi är slutet av evolutionen för hominin, så jag tror inte att det är sant. Det är bara så jag tänker. Okej, nu har vi provat att köra en stream. Hur känns det? För mig kändes det jättebra. Jag var tillbaka lite.
Kör lite. Hänga lite. Prata lite. Hur tyckte ni att det var? Hoppas ni också tyckte det var bra. Cringe-tolerans. Så man kan vara cringe utan... Nej, Follostan. Det var inte det jag menar med cringe-tolerans. Cringe-tolerans är att vi ska kunna fortsätta mobba er. Fortsätta mobba er som är cringe. Utan att må dåligt över att ni var cringe. På tal om det. Jag tänkte så här. Nej men, alltså så här. Jag är lite överjobbad. Second thought video, hur lång är den? Det beror på hur lång är den. Vi kan ta den. Läderrustning, ja absolut. Du har lite fel i det där du säger att vi inte har arkeologiska bevis för att läderrustning har existerat eller inte. Det har absolut existerat, men absolut att det inte finns absoluta arkeologiska fysiska evidens som vi har grävt upp. Men vi vet att läderrustningar har existerat genom exempelvis text. Bland annat så vet vi att en del av romersk utrustning var läderbaserad. Vi vet också att en del av medeltida utrustning var läderbaserad. Så vi vet att läderrustningar har existerat, men absolut att vi inte har funnit dem i arkeologiska fysiska fynd är inte samma sak som att de inte har existerat. Vi vet att de har existerat. Ungefär som vi vet att pappersrustningar var en del av Asiens historia när det gäller rustningar. Men jag vill jag se second thought. Det låter som en jävla fittkanal. Jag har en lädervariant av en vikingahjälm själv. Faktiskt. Jag ska gå och hämta den. Vänta. Då ska vi se. Lädervariant av vikingahjälm. På, antar jag. Den är dammig. Så ni får ursäkta. Inte glasögon med, kanske. Sådär. Så ser den ut. Ja. Så. Och där har vi en lädervariant av en vikingahjälm. Så att så här ser den ut i och den är inte byggd på icke-arkeologiska evidens. Så den är man rätt säker på att den är korrekt. Den här skyddar ju mot en del. Det gör den ju definitivt. Men den skyddar ju mot stridsgisslet till viss del. Framförallt skyddar den mot machetes eller svärd. Så det gör den. Nej, läder
Nej, för att man vann. Whatever. Kineser hade hela ja, men det är mer eller mindre en del av deras rustningshistoria, ja. Men i alla fall. Den där är en riktigt mörk gränd. I am Sparta. Fast det inte är spartans. Det är en vikingahjälm i alla fall. Ja, men jag tror att det, nu får du stanna, jag tror att jag har påpekat det tidigare. Jag är inte sånt jävla orakel, men jag tror jag har påpekat det tidigare. Så här, det är inte nyheter för mig, om man säger. Jag tror jag har påpekat det tidigare. Okej, men kolla så här. Jag tänker inte gå in på en rustningsdiskussion här. Jag har haft mina rustningsdiskussioner på simpörnan. Kolla här. Vill ni diskutera rustning med mig så kan ni diskutera det på antingen söker ni upp mig på Discord och skickar DMs till mig och är jävligt jobbiga, så kan vi diskutera det. Jag har en viss kunskap inom rustning. Jag vill säga så här att min kunskap inom rustning går till att jag har blivit medvetslös slagen i en rustning. Så jag har lite mer kunskap om hur det är att faktiskt vara i en rustning än vad kanske du har. Det var en grej jag gjorde. För att så här, jag brukar kalla mig själv för en pragmatisk historiker. Och jag tänkte att jag skulle prova en grej en gång. Och det slutade med att jag slogs medvetslös. Så att grejen är så här, jag har lite koll på rustningar. Du vet, men vad vet inte jag? Men Ashley, vad tänker du då som hobbyhistoriker? Vad är din take? Skulle inte läderrustningar ha varit en grej? Då, eller? För jag tycker det låter absurt. Egen projekt, nej, det är vi inte. Men vi är de enda som har externt satt på oss rustning. Och hobbyhistoriker innefattar ju mig också. Men har du någon form av utbildning inom saker? Har du någonting av det man kan ta på? För jag menar, när det gäller just rustningsteknologi så absolut, läderrustningar är absolut en grej. Om man ser till historiska texter i alla fall. Och det är långt ifrån alla människor som bär metall. Alltså, metallrustningar är ju det ovanliga om man ser till
historien. Jag menar bara, du måste ju ha en bas för din claim annat än att vi inte har fysiskt grävt upp läderrustningar. Jag menar, du kan ju uppenbarligen förstå att de förgörs. Eller whatever. I alla fall, historien med mig och rustning är att jag har stått i fullplåt en gång och haft en kompis som red en häst och slog mig i ansiktet. Jag hade fulltornshjälm. Det är lugnt. Så jag är inte hjärnskadad. Säger man. Men jag, i alla fall, den hjälmen snurrade 180 och sen så jag slocknade. Jag har inget minne av att han ens träffade mig. Men jag kan säga så här. Knät på hästen träffade skölden på mig. Och vapnet han slog med träffade huvudet på mig. Och sen så var det var tack och godnatt. Det var ingen fråga där. Varför gjorde vi det? Jo, för vi tänkte att vi skulle prova. Nu har jag provat det. Behöver inte ni undra över det? Hård kink, ja. Jag blir inte kåt, jag blir medslös. Jag önskar att jag hade blivit kåt istället för medvetslös. Det hade varit. Men läkarna har sagt att det är fine. Det är fine. Jag är fine. Jag är fine. Typ. Fine. Jag är fine. Jag är helt fine. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag är fine. Jag är fine. Jag är fine. Okej, Ashley, men du kan säga så här, då kan jag säga rakt av att du kan ta de här 80% och så kan du alltså så här, dina 80% är förmodligen korrekt, men grejen är så här att de 20% du undrar över är så här, jag läderrustningar är en grej. Framförallt så kan vi bevisa att läderrustningar var använda inom Rom. Som sagt så har du så olika romerska rustningar innehåller väldigt mycket läder exempelvis. Nej, jag säger inte att jag har papper på att jag är frisk. Jag har absolut inga bevis på att jag är frisk. Jag säger bara att min läkare sa att jag var frisk. Det är inte samma sak. Hade jag frågat min läkare om lov innan det här, då hade inte jag fått genomföra det. Men grejen var så här, jag är inte dum. Jag tänker inte fråga min läkare om det. Jag tänker genomföra det ändå. För att jag är smart. Jag är bättre än andra pojkar. Nej. Men fast jag tror... Jag tänker säga så här, jag håller inte med dig om det. Jag orkar inte lägga ut det idag. Men jag håller inte med dig om det. Jag skulle säga så här att mina historiska bevis tyder på att jag inte håller med dig om det. Framförallt inte inom antiken. Men visst, under medeltiden så är gambon mycket mer vanligt. Men jag skulle säga så här, det är just då. Men det är liksom... Nej, jag håller inte med dig om hur du tänker. Så egenfräckligt, vi kan konstatera att jag är hälsosamt frisk i hjärnan. Jag har absolut inte åsamkat någon skada.
Jag tror att Shelly förmodligen kan stå i god för mig här. Tänker jag. Den är mer intressant, ingen riktigt. Den är mer intressant. Certifierat frisk i huvudet. Efter att ha gått ut med att jag blev medvetslös en gång när någon slog mig i ansiktet. Med en klubba. Alltså Magpie, jag tror vi får helt enkelt vara så här. Vi håller inte med varandra här. Friskhetstest. Knivkaffen 3 ut på claim på andra. Ja, absolut. Jag kommer avsluta den här streamen nu, så jag kommer vara i simpörnan i general, du vet, allmän chatten i alla fall. Så du kan ju dyka upp där om du har tid eller sådär. Så kan vi diskutera vidare om det här. Jag tänker att jag skulle avsluta den här streamen nu. Jag tyckte att det var jättekul att vara tillbaka med en stream. Och jag tänker att jag kommer fortsätta försöka vara tillbaka med streams igen. Jag tycker det är jättekul att streama. Och jag tyckte det var jätteskönt att inte troggla igenom hur mycket skit Sverige är just nu. Jag tänker att vi tar det nästa gång. Så jag vill tacka alla er för att vara för att vara med här. Och så tycker jag att vi ses nästa gång, eller? Vad säger ni? Och så tänker jag att vi kör tänker att vi skulle spela min nya introlåt faktiskt igen. Om det går. Nej, det gick inte. Nej. Okej. Men snälla katten, kan du... Men vi kan spela den absolut. Vänta. Vi kan göra så här. Hej då på er. Ha en bra fredag.